Ja, i den här videon tänker jag att vi ska öva vanliga konjunktioner. Så, konjunktioner och de vanligaste konjunktionerna, ja, det är de här. Och, men, eller, för, så, utan. Och konjunktioner förstås använder vi för att sätta ihop två huvudsatser Så, en huvudsats och en huvudsats De sätter vi ihop med en konjunktion mm. Men! Eh, man måste förstås använda rätt Konjunktion. Och det ska vi öva. Så, vi har meningar och vi ska välja rätt konjunktion. Mm. Jag tror vi... Ja, vi sätter den där. Och, men, eller, för, så, utan. Det är de vi ska välja mellan. Mm. Men eh, vi läser meningarna 1. Vill du äta hemma? Mm. Ska vi gå ut på restaurang? 2. Jag eh, studerade en hel hel. Hel. Jag studerade en hel vecka jag klarade inte testet ändå. 3. Håkan trivs inte i lägenheten. Han söker en ny. 4. De gick inte hem efter bion. De gick ut på stan. 5. Jag lämnade bilen hemma. Mm. Promenerade till jobbet. 6. Jag kan inte köra. Mm. Jag har druckit ett glas vin. Och 5. Vår dotter är sjuk. Mm. Vi kan inte komma på middag. Så, vilken vilken passar på rätt plats? Och, men eller för, så, utan? Och eh, Jag tänker fundera själva, sen ska vi titta. Ska vi titta på svaren? Ja, vi gör det. Och nummer ett. Vill du äta hemma? Mm. Ska vi gå ut på restaurang? Här passar förstås... Eller? Och det är ju... Ja, man gör ett val. Hemma eller restaurang? Vill du äta hemma? Eller ska vi gå på restaurang? Två. Jag studerade en hel vecka. Mm. Jag klarade inte testet ändå. Ja, vilken passar? Här passar... Men. Och men betyder ju att det är en, en motsättning. Och motsättningen är att jag studerade en hel vecka och då tänker man ju att testet ska gå bra. Men, men jag klarade inte testet ändå. Så det är motsättningen. Jag studerade men jag klarade inte testet. 3. Håkan trivs inte i lägenheten. Mm. Han söker en ny. Ja, vilken passar? Här passar... Så! Och så betyder att det finns... Det visar en konsekvens eller ett resultat. Så! Håkan trivs inte i lägenheten. Så vad blir konsekvensen? Alltså, vad händer då? Ja, han söker ju en ny lägenhet. Och då använder vi så. Så, han söker en ny. Fyra. De gick inte hem efter bion. De gick ut på stan. Den här är lite svår. Här passar utan. Och utan är speciell Därför att Först berättar vi vad vi INTE gör, Så vi måste använda INTE i första huvudsatsen De gick INTE hem efter bion Och SEN! Vad gjorde de istället? Jo, de gick ut på stan och då använde vi utan Alltså Först Vad de inte gör De gick inte hem på bion Och vad gjorde de istället? Jo, utan de gick på stan De gick ut på stan Kanske drack en öl Jag vet inte Men det är utan, den är lite speciell Fem Jag lämnade bilen hemma mm. Promenerade till jobbet Ja, här passar den vanligaste konjunktionen. Och därför att det här är bara ja, två, två händelser. Jag lämnade bilen hemma och promenerade till jobbet. Så Det, det är två händelser som hänger ihop och det är och. <kling> Oj, ursäkta. Ja, nummer sex. Jag kan inte köra. Jag har druckit ett glas vin. Ja. Här har vi ju frågan. Varför? Jag kan inte köra. Varför? Ja, jag har druckit ett glas vin. Och när vi, får, när vi frågar varför, då använder vi för. Jag kan inte köra, för jag har druckit ett glas vin. Den här konjunktionen, den har ju samma betydelse som eh, därför att, eller eftersom, när det är en bisats. Här är konjunktion för. Och sista! Vår dotter är sjuk vi kan inte komma på middag. Ja. Konsekvens eller resultat. Alltså, vad är konsekvensen att vår dotter är sjuk? Ja, konsekvensen är att vi kan inte komma på middag. Då använder vi... så. Mm. Ja, om ni vill titta själva. Och eh, det var konjunktioner. Och det är ju viktigt att man använder dem rätt. Men, jag tackar för mig. Vi ses!